Men Ikea med det. Alltså den här musen är ett stör. Har du potta eller? Nej, inte potta. Ta den. Oj då. Men träffa! Mycket. Där. Språng. Du fina. Alltså så åt han. Alltså. Han inte var störd eller? Här kommer Varför världens springer jag inte? bästa Det är helt räddningstjänst. stört. Du har väl ingen Prey-bo? Har du tagit Fredrik? Man får inte mens när det är bara det är då. Oj då. Oj då. Nej! Jag trycker för fan på melee! Whippen du. G. Ska vi fightas? Men flytta på er! Alltså är de störd eller? Står de allihopa och römtar? Okej. Kom igen. Fan, ska jag safea eller? Alltså. Fan det där är skull. Kom igen. Men ät då horgubbe! Nej! Åh. Så jävla tur, horungen. Nu ska jag... Nej men det är oss! Fittben! Nej! Han rumstörd eller? Ska jag inte få alltså... Helt fucking... Nej, det, alltså... Alltså jag åker hem! Så var det lite Marco.